Håll kvar, håll kvar, håll kvar, smoka. Den var stor alltså. Var den stor? Den var stor. Helvete. Jävlar. Hypet är igång i båten nu alltså. Jävlar. Nej, vi brände precis dagens första flundra. Vi fightade i någon minut här. Men det kommer fler chanser. De är igång igen nu. Vi får se om det kommer något stort där snart. Let's go man. Fan, jag har haft en tuff dag sen här. Fy fan, många timmar, lite hugg. Bommat fisk som vi har drillat för allt möjligt, men det är rätt. Base! Hej Alito! Gillar vi! Fan, kaos här! Ja, men han jobbar lite i alla fall! Oj, jävligt! Den första! Kommer nästa, jajamän! Nummer 5. Amen.